en solig dag den 13 augusti ordnades Sikfiskets dag vid Granösunds fiskeläge i södra Vallgrund. En dag tillägnad det som berör fiskerinäringen. Här är det fiskeriexpert Anita Storm som förevisar verktyg för beredning av sälskinn. Sälskinnet har förvarats nedsaltat och på det här sättet skrapas nu fettet bort från sälskinnet. Till påseende fanns också olika sälskinnsprodukter som väskor och klädespack som har framställts utifrån skinnet. Hur skulle det vara med en sådan handske på vintern? Utanför fiskabastun satt Kai Nyqvist och vann dabbonet. Se sådana flinka fingrar, det är vana fingrar som binder det här nätet. Rökugnen var också igång dagen till ära och var full musik. Men medan siken väntar på att bli färdig går vi bort till matkreatören Björn Helsing som står och ger ut smakprov på sushi gjord på kvarkenfisk, såsom till exempel gädda. Vem skulle ha trott att gädda kan användas till såna här delikatesser? Nu är siken färdigrökt och tas upp ur saltlaken av Lars-Ola Westergård. Visst syns det väl på besökarna att fisken låter sig väl smakas idag. Ja, det var den dagen. Nu får vi säga adjö till Granösunds fiskeläge för den här gången.